Välkommen till Freedom Living. Japp, det är en ny film här nu. Och den här filmen är lite tragiskt som kommer. Så att vi ser lite katter och sånt där vi ställer upp för. Filmen börjar ju där då, va. Men vi blir faktiskt berörda av det. Ja. Och vi har tänkt att hjälpa till i alla fall så gott vi kan. Med kattmat och lite pengar och sånt. Så att det kommer annat i den filmen också. Ja. Om inte bara katter. Nej. Så att vi får gärna hänga med nu. För nu åker vi igen. Det gör ni, va? Ja, det var en tragisk syn vi såg här. En liten eldsjäl här som matar katterna då. På vägen till bilen då. Det är 75 katter här är det. Hon hade 6-7 stycken vattenflaskor på 5-6 liter och matade med mat och grejer. Och hon är värre. Hon går från Skottland då. Beverly heter hon. Och jag gav henne 50 euro till kattmat. Det har vi råd med. Nej, det håller ju inte. Nej, det räcker inte länge. Men vi har ju kattmat i bilen så att vi ska komma hit imorgon samma tid igen och så ge kattmat då till henne. Vi har ju ganska mycket kattmat i bilen så vi kan skänka då. Sånt som till våra katter äter överhuvudtaget ändå. Kattungemat bland annat. Och det värsta jag fick höra det var att det är någon som förgiftar dem här också. Gud. Hon hittade en död katt idag och en igår och de är förgiftade antagligen. Människan kan vara grym. Hon stod där bakom och ser skymundan där borta. Alltså folk gillar inte katter och de lägger ut gift så att de äter det. Tyvärr. Ja, det är hemskt det. Skulle man råka ut för en sån jävel som lägger ut gift, va? Vet du att de hade gjort? Nej. Nej. Då hade det inte varit värt att filma det och göra någonting med då. Kan jag säga. Ja, det här var hemskt att se. Och vissa katter var helt vilda där då. Och vissa kom ju fram och kelade då, va? Jag vågade inte ta på dem sådär och för de har massa parasiter, man vet ju inte. Jag fick gå runt benen lite grann där och fjäska så. Jag har ju 2 katter hemma själv då så att jag tog hem något skit till dem. De är vaccinerade i alla fall då. Och jag frågade om det är någon som klipper dem då, alltså kastrerar dem då. Och det fanns ju att de fångar in dem hela tiden och klipper av ett öra. Öronstiber klipper de av då så vet de vilka som är kastrerade då. Det var en del här som var kastrerade men de förökar sig som... det gör de ju. De förökar sig kraftigt gör de ju. Ja. Men vi har till god gärning i alla fall idag. Ja. Och fick lite pengar till kattmat. Men det är ju nöjda med i alla fall. Så kommer vi hit imorgon kväll samma tid igen och ger dem maten. Och prata med henne tycker jag. Ja. Så att vi kanske får reda på lite mer. Ja, precis. Det här var ju våra målsättning också med resat. Om vi ser hemlösa katter och hundar och sånt här så ska vi hjälpa till lite grann. Vi har i överflöd och vi 2, det har vi. Vi behöver inte snåla på det i alla fall. Och gäller djurens grejer. De ska ha det bra också, fast de lever i vilt tillstånd. Precis. Ja, nu går vi hem till våra katter. Ja. Och vi får se om de nosar på mina ben sen. Massa katter som har strykit omkring där. Ja. Vi fick höra att det var katter här av en granne där som sägs då. Att vi ser jättemycket katter i ett stenbrott. Där gick vi förbi nu. De var inte där förut när vi gick ner. Nej. Inte en katt såg vi. Men de kommer väl fram när hon är här. Ja, när hon kommer hit med... Vad heter hon? Beverly. Beverly. Ja, när hon kom fram med vattenflaskor, 5-6 vattenflaskor på 6 liter och ger dem mat. Hon hade flera kassar där alltså. Hon var från Skottland då. Så jag vet inte om hon bor här nere eller om hon är turist. Ingen aning. Antagligen bor hon här nere, tror jag. Det kan inte vara en turist i alla fall, det tror inte jag. Livet det var lite rysligt att se det där faktiskt. Sorgligt. Det är så man åker på katthem och hundhem och allting vad de upphittar hundar och katter finns. Va? Det är hemskt att se. Man vill hjälpa så mycket man kan, vill man göra.
Men man kan inte ta med sig allihopa hem och ha dem Nej, det i går ju inte. Husby och Villavagn. Det går ju inte. Vi måste hjälpa dem på plats. Hoppas fler av er tittare som åker ner till Europa och Kanarieöarna och allt det här. Det finns mycket vildkatter i Italien, Sicilien, Ja, Portugal, Spanien. vi måste kunna göra någonting. Ja, det enda vi kan göra är konstgjord andning och låta myndigheter ta hand om det här med kastrering och grejer. Vi kan inte kastrera dem heller. Vi är inga kirurger. Nej. Vi vet inte. Vi kan ge dem mat så att de överlever dagen och inte mår så dåligt. Nej. Och sen kan de kastrera dem. Ja, det är myndighetens ansvar detta helt och hållet. Och ideella organisationer i respektive land som trycker på myndigheterna då, att de gör detta. Ja. Det tycker jag är helt... Det är så det ska gå till egentligen. Ja, nu går vi hem i alla fall till våra katter. Ja. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot sol. God morgon. God morgon, god morgon. En ny dag, nya möjligheter. Och vi är fortfarande mätta efter middagen igår. Ja. Vi tog bara dela på en omelett i morse till frukost och ett glas juice. Det får räcka. Och det går lite sjukdomar här nere nu så att det är en granne som är sjuk här och de som skulle flyga hem idag kom inte iväg för det hade ju hon 39,6 graders feber. Så det sprids lite grann här nu något skit som går bland svenskarna. Ja, vi står bland spanjorerna. Ja, nu står vi bland spanjorerna. En spans på varje sida så får vi hålla oss till de andra då. Ja. Det kan sprida sig fort om det här skiten. Vi har inte tid att vara sjuka. Nej. Men då har vi varit på varenda resa vi har gjort. Ja. Ja, men det är så man brukar bli sjuk 1 till 2 gånger om året för något skit va. Och vi är nästan alltid på rullba så det är ganska troligt att vi drabbas av det då. Ja, vi är på väg till marknaden. Ja, marknaden. Ja, marknaden. Tydligen så var den 2 kilometer lång den här marknaden och jag frågade till grannarna om de hade lite grönsaker och sånt där. Men det var väldigt dåligt med det. Det är mest kläder och pynt och prylar de säljer sån är skit då. Kanske jag kommer med en väska. Glöm det. Du har väskor med dig. En i alla fall, tror jag. Ja, det var ett riktig trafik där uppe vid stora vägen också. Så det gick köer in till stranden här nu och där vi står då på våran ställplats här 100 meter framför oss här nu. Och det kom en massa turistbussar då som parkerat där och de släppte av folket vid marknaden. Och så kanske de står här i 3 timmar så kör de ner och plockar ihop folket igen. Ungefär, vad var det, 900 meter att gå ner till marknaden börjar då. Det är söder om shoppingcentret i Puerto de Moga varje fredag mellan 9 och 12 är det. Ja, och lite reflektion på gårdagen där. Om de här katterna då. Ni svenskar som är här i Puerto de Moga. Köp kattmat, gör det. När ni handlar på Mercadona. Sånt. Om ni tycker om djur, om ni vill bidra då. Och så är tanten här vid stenbrottet längst upp i norra delen av Puerto de Moga då. Hon är där varje kväll och matar katterna då. Så att, och ni som åker husbil hit och står på den här platsen i Moga. Köp gärna ett paket med kattmat. Va? Det räcker inte långt. Det räcker till ett sånt paket som innehåller 12 påsar. Det räcker till 12 katter en dag. Det är inte mycket. Och det fanns 75 katter. Så alla bidrag är välkomna. Vi ska i alla fall gå bort dit med vårat kattungemat vi har kvar. Som inte våra katter äter överhuvudtaget. Nej. Vi har 2 askar sånt. 2 paket och det är 24. Eller, ja, det är 23 stycken för en har vi testat och ingen av dem åt det. Nej. Så vi har 23 påsar kvar. Men det mättar ju 23 katter ett dygn i alla fall. Eller de får i alla fall middag 23 katter en gång. Ja. Ja. Men vi vandrar neråt den här långa promenaden här förbi vår favoritrestaurang som ligger på andra sidan vägen där bakom någonstans. Så ser vi var marknaden är någonstans. Ja. Vad de har. Häng med. Ja. Ja, vad tycker du om marknaden Anita? Ja, det var mycket folk. Ja, det var riktigt tjockt på andra sidan där och jag har gått ganska långt här nere, i alla fall halva linjen och gjort. Det ska vara 4 kilometer lång sa de. Det är som står 2 kilometer men den går hela vägen till piren och en bit i hamnen också. Så att... Men om man gillar marknader då är det här något. Men de Jajamensan. sålde väldigt mycket väskor. Ja, mycket väskor och mycket kläder var det. Ute i våran grej, denna resan. Nej.
Jag frågade om de hade grönsaker som var ingen sån marknad, ingen matmarknad. De hade lite marmelader och sånt såg jag, lite skönhetsartiklar då hade de ju. Och jag frågade på ställplatsen också, nej det finns inga grönsaker, det är dåligt med det, man får gå in i en vanlig affär då. Det är ingen fruktmarknad, grönsaksmarknad det här. Så det är som marknad säljer kläder och prylar då. Och vad var det han Erik sa där på ställplatsen? När ni har gjort en affär så är han nöjd. Försäljaren. Han är alltid nöjd med genomgången affär. Hur mycket det än har brutat, han är ändå nöjd. Det ligger sanning i det. Ja. Alltså det är ett annat par där som varnar för ficktjuvar då på marknaden då. Ja, men det är väl... Det brukar det vara på alla marknader alltid här utomlands. Att det kan vara ficktjuvar som är i farten då. De passar på den i marknad. Går runt där folk tittar på prylar och grejer och gräver handen i väskan och sådana grejer. Men vi är uppmärksamma. Ja. Vi är inte rädda för det heller. Det är vi inte. Det får man ha åtanke. Jag bytte till den här kortare stången då. Bara för det. Jag ska filma. Och den långa stången annars kan de springa 2 meter framför med telefonen. Nej, de kommer inte långt och springer ikapp dem. Jag är snabb. Den finska virvelvinden i löparbanorna. Ja, vi kanske tar en pilsner här nu. Jag har varit och gått här nu en timme i alla fall har vi gjort. Och inte filmat så jävla mycket har vi inte gjort. Det är så mycket folk va? Så att det är massa barn och grejer så att det är lite svårt att filma. Lite vatten skulle jag vilja ha. Ja, jag tänkte att jag sa ett vattenhål. Ja, vatten. Ja, vattenhål. Ja. Då köper man vatten, eller hur? Gör man inte det? Jo. Gör man inte det på Gran Canaria? Man köper vatten när man kommer till en pub eller en bar. Och vilka ni köpa? Mm. Ja. Iskallt vatten. Vi har faktiskt i kylskåpet några vattenflaskor. Vi behöver ta med oss en. Vi skulle ta med oss en vattenflaska. Då hade vi Pompeji, en vattenflaska. Hade vi tagit med oss den. 2 vattenflaskor hade vi med oss i Pompeji. Hade vi tagit med oss de vattenflaskor vi hade dött där alltså. Då var det 22-23 grader med de scenerna vi gick där i Pompeji förra vintern. Ja, vi hade dött alltså. Fy fan vad vi törstiga vi var plötsligt. Vi trodde att de hade serveringar där inne och sånt där, men det hade de inte riktigt. Nej. De hade på utsidan. Vad mycket olika folk det finns. Ja, vi har hört många språk nu. Det var norska som gick bakom oss där förut. Och sen hörde jag någon som pratade konstigt där. Jag förstod ett och annat ord, va? Men jag tänkte, vad är detta för språk? Något vikingaspråk. Det var isländska antagligen. Det var jag tror att det var, isländska. Där förstår man att det inte är många ord, va? Men man hör till isländska i alla fall. Va? Det hör du också, va? Ja. Och tyskar är en del här också sett gå förbi. Men inte en svensk, har du hört den? Marknaden. Inte på marknaden, men Ja. vi står är det bara svenska nästan. Ja, precis. Och så vi står i mitten mellan spanjorer. Ja, 2 spanjorer står emellan. Ja. Så, nej, vi får resa oss upp här och leta upp det här berömda vattenhålet och sen går vi hemåt igen. Ja. Vi har inte handlat någonting, har vi inte gjort. Nej. Vi har handlat i kläder innan vi åkte och väskor har vi. Och jag tänkte köpa en ny plånbok, äkta krokodilskinn, 100 euro. Jag har säkert brutat den till 10 euro, 100-lapp då. Ändå hade jag varit nöjd med affären tror jag. Och titta på plånböcker där borta förut. Nej, krokodilla sa han inte. Nej, helvete heller. Han kom hem 2 veckor senare så är den nu utfläckt. Så kan man råka ut för. Ja. Klockor hade de också. Ja. Äkta Rolex, ja, jag vet inte. Äkta Rolex. Real Rolex from Greece, brukar de säga. Ja. Dags att gå vidare. Ja, vi har med inne på ett vattenhål här och det blir varsin kall öl i första glas. Och vi delar faktiskt på en pizza, gör vi. Det är lite lunch, klockan är 12 nu så att det är dags för lite mat. Istället för att laga hemma lätt, så tar vi en pizza lite. Man lever bara. Varje dag. Ja, det gör vi. Ja, är du mätt? Ja, det är jättegott faktiskt. Ja, men vi sparade 2 pizzaslicer där som inte orkade. Så det var så en stor pizza skulle dela på. Ändå blev 2 slicer kvar. Men vi hade en fryspåse med oss i kameraväskan här. Så vi la lite hushållspapper runt och servett runt. Och så la vi dem på påsen där. Så vi var sin slice ikväll då. Istället för att lämna på tallriken. Ingenting får förfäras. Resan är lång. Så vi gjorde i Italien där. Vi tog en doggybag från Siri i Naxos. Och då 4 euro betalt för det för att vi ska ha en doggybag med oss. Det var mycket tyckte jag. På din pizza då.
Vi betalar 10 euro för pizza. Så fick vi betala 4 euro för doggybagen då. Hallå? Det var ju liksom pizza 2 gånger ju. Ja. Så nu har vi med oss lite plastpåse. Men det var inte till för det egentligen, en plastpåse. Utan det är till för lite utrustning vi har där i plastpåse. Så tömde vi en väskan och la pizzan där istället. För att ta en ny plastpåse hemma sen till den utrustningen då. Ja, där sitter baksidan den lilla baren som vi var på. Ja. Hur var pris? 2 öl och jättepizza delar på 19,95. Nu vet ni det. Gott var det i alla fall. Ja, gott var Ja, det. nu ska vi rulla hemåt här i sakta mak. 500 meter hem kanske, nej, inte det, 400 kanske. Hem i bilen det. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot solen. Här är maten som katterna inte äter. Ja, vi är på väg här till Beverly där borta. Nu ska vi ner. Klockan är ju strax efter 5 idag då. Så att vi har ju 2 paket här, det är inte mycket mat till ute, men 24 portionspåsar, 23 är det. En har vi testat ju. Det gick inte. Varken Kissy eller Kasper äter det. Kattungemat som ska vara så jädra gott. Ja. Det är typ barnmat. Ja, men vi går bort i alla fall och ser om hon är det. Ja. Är inte hon där så får vi vända Ja. med kattmat. Ja, nu är jultomten här, Agneta. Herregud vad katter det är här. Jo. Hungriga är de allihopa. Nej, vi ser inte Beverly någonstans här så att vi får lägga maten i skålarna här, mata de här kanske på stenkanten. Ja. Så får de äta sitt. Ja. Ja, vi sitter här vid katterna på en bänk nu och nu är det 4 personer här som jobbar. Beverlys man kom hit också. Och så, som tur var så mötte vi en polska som kom hit också. Hon jobbar för djurens rättigheter i Polen. Hon är här och jobbar. Och ledig idag som tog en promenad här i Måga. Hon är här och hjälper till nu också. Och vi har bytt lite kontaktuppgifter och så. Vi hittade en sjuk katt här också, en kattunge. Antagligen är den förgiftad, så Beverlys man då. Så de ska ta den kattungen nu till veterinären i Argenigi med sin personbil och så. Antagligen får det sista sticket. Det var hemskt att se. De har vänt på sig lite grann men ligger bara. De har vänt sig en gång i alla fall. Det rinner en massa varor och ögon och sånt där. Det är mycket misär man får se. Men vi får ta lite längre redogörelser imorgon så börjar vi vandra hemåt här nu och säga hej då till dem här också. Får ni höra vad vi har att berätta om det här. Goddagens. Goddagens. Ja, nu har vi smält det där som vi såg här igår då. Det här kattstället där borta. Smält och smält. Ja, lite granna. Vi har tagit in mycket har vi gjort. Diskuterat här lite granna fram och tillbaka. Men vi kan ju ta det från början kan vi göra. Vi kom på restaurangen där så mötte vi hon Beverly där. Hon hade en massa mat där och torrmat och grejer och vattenflaskor där och fyllde dem där. Så pratade lite grann med henne där och hon hade 40 katter där, så har de ungefär 3 ställen här sammanlagt som de matar i just det här området då. Det är 3 kolonier här. Och vi gav henne 50 euro till kattmat då. Det tyckte vi kan offra. Vi bestämde oss att vi kommer ner nästa dag igen på kvällen då, dit. Så vi hade ju massa mat här hemma som inte våra katter äter då. Vi hade 23 påsar kvar av var det Miau, det var det va? Miau, ja. Miau, kattungemat då. Så vi gick dit bort då, men vi la ut maten själva till de katterna där då. Jag tror att Beverlys man bara köper torrmat till dem, jag tror det. De hade bara torrmatsäckar med sig. Så nu fick de färskmat också då. Och vi delade upp dem allihopa där och la lite på stenar, lite skålar och sånt där då. Och sen såg vi den där lilla kattungen där då. Neta ropade på mig då. En liten kattunge, det kan ha varit kanske 8 veckor. Kan det ha varit så den gamla? Inte Steva. 6 veckor kanske. Inte. Och den låg bara andades där då. Och så vi visste inte vad vi ska göra riktigt här. Vad fan ska vi ringa? Vi får inte till Beverly kommer så hon vet vad hon ska göra då. Och sen kom en kvinna gående på vägen där promenerade då. Hon frågade mig om jag pratade engelska eller vi då. Ja, vi sa vi pratar knacklig engelska, sa vi. Så berättade hon att det är en katt som inte mår bra där borta. Att, va? Var någonstans? Så gick hon dit direkt. Det var en polska, Magdalena, som jobbar för djurens rättigheter i Polen då. Nu jobbar hon här nere, hon bor i Maspalomas. Hon var ledig idag, eller igår då. Så tog hon en promenad bara. Hon var där flera timmar med oss där på timmar och hjälpte till. Och
Hon tog upp telefonen direkt och sen ville hon tag i Beverly direkt. Hon gick till restaurangen och frågade Beverly då. Så ringde hon till veterinären i Puerto Rico och det var stängt. Veterinären i Arguineguín var också stängt, men han svarade. Och han ringde i sin tur veterinären i Arguineguín till Beverly för han hade ju kontaktuppgifterna. Och Beverly ringde till hennes gubbe, så kom en skottisk man där på vägen. Och jag vet inte vad han heter, för frågade hans namn då. Han sa att han var Beverlys man då. Och de var ganska bestörta av att en katt till har blivit förgiftad antagligen då. Det är någon som lägger någonting i vattnet tydligen. Så när de kommer hit så måste de hälla ut allt vatten och lägga på nytt då. Så är det. De tömmer alla vattenskålar och lägger på nytt vatten varje dag. Det är lite hemskt att se. Men skotten där sa att vi ringde polska ringde polisen lokal då. Han sa att de gör ingenting. Det är bara, här nere är det djur är djur. Här nere. Och människor är människor. Myndigheten tänker bara på turismen och pengarna in där då. Det sa han skotten till oss då. De har bott här i 7 år. Ja. Och de väldigt, väldigt låga pensioner har de, sa de. Och alla pengar de får över går till kattmat då. Till katterna då. Förra året så kastrerade de 40 stycken katter gjorde de förra året. Från egna pengar då. Vi tänkte vi skulle hjälpa dem med något sätt här. Och i alla fall kvar här någon månad till då. Så att om ni kan göra superthanks eller skicka ett PM till oss Swish eller vad fan som helst. Ni får lita på oss. Vi behöver inte de pengarna. Nej. De kommer gå oavkortat till de här skotska paret. Då. De var ju kanske 75-årsåldern. Ja. Man vet inte hur länge de orkar hålla på med detta. Så det här är inget... Jag vet inte, något måste göras. Ja. Och han har försökt med myndigheterna i 7 år nu. Att få hjälp, bidrag och grejer då till att kastrera. Han kan gärna köra dem till veterinären och grejer. Men inte en euro som han har fått från myndigheterna här nere. Nej. Så att de bryr sig inte om det. Utan det är ideella organisationer och människor som är godhjärta som hjälper dem då. Men hon, polskan, går med oss kontaktuppgifter också. Om vi får problem och sådana grejer. Vi får frågor och sånt där. Vi får prata med henne då. På WhatsAppen då eller något sånt där. Så att hon skulle också ställa upp då. Så vi har fått ett litet uppdrag här nere som vi ville ha egentligen. Ja. Hjälpa till lite grann. Men ni får gärna ge oss en superthanks. Så ger vi till pengarna oavkortat till de går till en bankomat och tar ut i cash. Och så ger vi till dem då. Och så redovisar vi det hur mycket vi har fått in då. Samma sak med Swish. Får vi 1 krona i Swish för varje följare. Det är 20 000. Det räcker till mycket veterinärvård här nere. För det här är billigt med veterinärvård och kattmat i affärerna. Och de här pensionärssport, de undrar sig ingenting. De har inte gått ut på restaurang på de här åren. Om inte de har blivit bjudna av någon släkting som kommit ner då. Och så har de en bil. Det enda lyxen de har, det var en bil så att de kunde röra sig. Enda lyxen de har. De bor i lite lägenhet då, som de har köpt då antagligen. Ja. Ja, men de var väldigt tacksamma i alla fall. De kramade oss där de fick 50 euro och var så båda två. Tack, sa de också. Gick de vidare då. Ja, nu vet ni läget i alla fall. Men vi håller uppdaterade om de här katterna här ett tag till, gör vi. Ja. Vi kommer att återkomma här till Puerto de Mogan. Vi kommer att åka härifrån. Jag vet inte vilken jädra dag det är. Är det fredag eller? Ja, det är nog fredag idag tror jag. Onsdag i alla fall kommer vi stanna här så vi kommer kanske se dem med Beverly och hennes man. Vi kommer att ha kontakt med Ja, dem vi kommer att fortfarande. återkomma till det här stället Ja. här flera gånger antagligen. För det är ett väldigt bra ställe att stå på. Ta lite runda lite någonstans och ladda batterierna lite när det är tomt i batterierna. Mm. Ja, så är det i alla fall med detta. Ha det så bra så länge. Så syns vi snart igen.